Okej, då ska vi se hur strid går till och äventyrsspelet Flux. Stridreglerna skulle man läsa när spelaren möter en fiende för första gången. Nu möter äventyren är väl som möter en fiende, en drakorm. Då läser jag i reglerna. Jag har dem inte på papper, bara på skärmen just nu. Strid, man kan läsa mer avsnitt 3.1 i reglerna står här. Okej. Strid mot fiender sker i följande steg. 1. Spelaren avgör om äventyren ska försöka fly. Hon slår i så fall 3 T6 plus smyga. I resultatet minst lika mycket som fiendens värde för fly har hon lyckats. Äventyren måste då backa ett steg på spelplanen. Okej. Okay. Så här på drakormen så står det fly 13. Och på karaktärsbladet för den här spelaren så står det färdigheter smyga 2. Så 3 T6 plus 2 ska då bli minst 13, så lyckas man smyga upp från den här. Och då måste lyckas man med det, så får man backa ett steg. Fine. 2 i reglerna. Första steget var det här med att försöka fly om man vill. Steg 2. Om flykten misslyckas eller om spelaren inte vill fly så sker en närstrid. Spelaren väljer vilket vapen äventyren ska använda. Om det finns mer än ett att välja mellan. Man har ett default-vapen här när man börjar. Men alla fick ett vapen med sig, så här finns det ett alldeles kort spjut att slåss med. Ska vi se. Och så slår man 3 T6 plus enhands eller tvåhands vapen beroende på vapen. Då blir man tvungen att kolla här. Här står det att albiska kortspjutet både en- och tvåhands vapen. Okej, då får man välja vilket man vill ha. Då kollar man lite närmare på sitt karaktär. Här är sitt karaktärsblad. Här har vi enhands vapen, tvåhands vapen, 1. Det känns som att man vill använda kortspjutet som ett enhands vapen då, spontant. Vapen ger i regel extra bonus. Ja, just det, för här står det någonting. Man får plus 2 i närstrid om färdighetsvärdet som används är minst 2, annars plus 1. Okej, så eftersom hon har 2 i enhandsvapen kan man få plus 2 extra här. Det är nice. Plus 4, det är inte så dumt. Om resultatet blir minst lika mycket som fiendens värde för strid så driver äventyren bort fienden. Kortet kan sparas eller användas för att ge angiven bonus. Blir resultatet under fiendens värde för strid så förlorar äventyren en kroppspoäng och striden är över för henne. Finns fler äventyrer på ruta att ta nästa vid tills någon vunnit eller alla misslyckats. Det var det jag sa innan. En obesegrad fiende stannar inte kvar till nästa dag utan läggs underst i korthögen vid solnedgången. Sen står det också, en äventyrare som når 0 kroppspoäng eller 0 magipoäng blir medvetslös. Hon kan inte göra något förrän en annan äventyrare på samma ruta höjer kroppspoäng eller magipoäng med hjälp av föremål eller annat. En äventyrare kan inte ha mer KP eller MP än vad som står på karaktärsbladet om inte kort uttryckligen säger något annat. Om alla äventyrare blir medvetslösa har spelarna förlorat. All right. Men då säger vi att den här spelaren vill inte försöka fly från drakormen utan vill slåss. Hon tar sina tärningar. Här har vi drakormen. Strid 15, men jag måste läsa vad som står också. Drakormen är liten jämfört med riktiga drakar, men kan vara snabb i strid. Den slingrar sig mot dig och öppnar sitt stora gap. Wow! Då ska vi se. Hon slår sina tärningar. Det blir 4 plus 5, det är 9 plus 4 till, det är 13. I enhandsvapen hade hon 2, så 13, 14, 15. Och plus 2 till för det albiska kortspjutet. 16, 17. Det är mer än 15. Yes, som vinner. Står det här längst ner. Vinst. Byt in. Man kan när som helst byta in det här kortet för att ändra en 2 till en 1 på en slagen tärning. Det låter inte som man vill det, men kanske dyker upp saker framöver som gör att man vill det. Ja. Då kan man spara det. Lägger det bredvid sitt karaktärsblad. Och här är den dagen över. Vi har gjort en dag i spelet. Kort som är överblivna lägger vi under stegarna. Och sen blir det nästa dag. Man fortsätter. Alla slår sina tärningar. För att se hur långt man får flytta. Blått får bara gå ett steg. Gult får bara gå ett steg. Grönt får gå 2 steg. Så gult går ett steg. Grön går 2 steg. Gul går ett steg. Ja, nu blandade jag ihop det. Det här var blå. Det här var gul. Whatever. Om man vill så kan man välja att följas åt istället. Man måste inte gå 2 steg bara för att man slår 2 lika. Utan man kan följas åt för att man tycker att det är lite läskigt här. Sen drar man nya kort. Här är någon som står ensam på en ruta. Alla står ensamma. Åh, ett värdefullt fynd. Kullarna här. En kummelgast. Och en sandorm. Mer fiender att slåss mot. Ja, så kan man kolla vad det är
här inne. Här är någonting man kan hitta. Man slår tre tärningar och ser om man hittar någonting spännande. En kummelgast hemsöker en gravhög du passerar. Slå minst 11 med 3T6 plus uppfattningsförmåga eller förlora en magipoäng. Slår du över 14 så hittar du ett föremål i gravhögen. Mm, nice. Och så vidare. Fortsätta. Tills alla spelare, alla äventyrare, förlåt, har gått ner här till soldatskolan, kommer fram. Då börjar kapitel 2. Vi ses där.